Gott dag, kommer vi alldeles strax till Borås central och vi kommer att fortsätta vår resa mot Varberg och det är vi med avgångstiden 16.00. Alltså klockan 16.00 är det avgångstid mot Varberg. Och under tiden så kommer dörrarna vara öppna så det går bra och vara ute på plattformen under tiden. Ta gärna extra titt runt era sittplatser så att ni inte glömmer något utav värde. Då är nästa station Borås central. Vad ska vi göra i Borås? Sen kan vi dra och kolla in i skolan. Ja, vi kan gå till skolan.